Tja! God morgon! Kom in. Välkomna hem till mig och Julia. Jag tänkte att i den här filmen så tänkte jag att vi skulle kunna visa lite hur det är att bo här. Vart vi har förvaring, vart vi sover, vart vi kör och ja, allt sånt där. Så jag tänkte att vill ni se det så fortsätt kolla, annars gör någon annat. Då kan vi dra igång i framsätet. Det är här man kör den här farkosten. Och ratt, pedaler, växelspak, backspegel. Allt man behöver ha. Sen har man ju också ett passagerarsäte med några växter och två trisslotter. Så det är lite vad som finns här framme. Så här är man inte så mycket. Man använder mest. Det här är mer för förvaringen. Ibland kan man ha lite väskor och sånt här. Och sen så har vi såklart Julias lilla ryggkudde. Det är så att Julia är lite för kort för att köra den här bilen. Så hon måste ha den i ryggen så här. För att kunna nå fram till pedalerna. Så den här bilen är inte riktigt anpassad för att korta personer. Men det var nog allt här framifrån. Jo, just det. Kupévärmare. Om du fryser till och blir kallt som mattan så är det bra att dra igång den. Sen har vi skateboardar. Som vi har hängt upp i sådana här gummiband med två krokar. Som sitter fast bra och inte flänger omkring. Bakom här har vi då toalettpapper och våtservetter. Lite fler sådana här som vi hängt fast brädan i. Här har vi kameraväskan. Det var lite kamera tillbehör och så vidare. Bakom det har vi en system. Nej, systemet tänkte jag säga. Har vi en stativ. Sen bakom det har vi lite kosttillskott. Som PVO, proteinvasse, tyngre kanelbull. Lite så gummiband och sånt. Bra att ha om du vill bli stor och stark. Så, då är vi ute i köket. Då har vi disco här och sen har vi en gasolbränna här. Dock så funkar inte den här. Så därför måste vi ha den här 15 liters dunken. Och den här är jävligt bra faktiskt för att när den här är tom så kan du bara, när den är mjuk så är det bara att fälla ihop den. Så den tar liksom ingen plats när du är ute och far. Nedanför här har vi då stormkök, lite stekpannor, tvål och ja, lite sånt i alla fall. Besticklåda där man också kan ha lite skit, men mest bestick ska man egentligen ha här, men det blir väldigt mycket så här förvaring här också. Går inte att göra så mycket åt, men kepsar hänger vi i den här som man stänger persiennerna med. Tyckte att det funkar väl bra och det har det gjort hittills, så de har fått hänga där. Nedanför här har vi en kylbox, lite kryddor. De här två som vi har i våra typ av torrvaror. Sånt som man inte behöver ha i kylen helt enkelt. Ja, grillolja och riskakor. Så det behöver man inte kyla. Då har man det där. Next step. Då har vi våra andra brädor, cruiserboarden. Hänger exakt samma sak som de hängde i de där gummibanden. Tar man bort dem så här. Då har man tillgång till det här skåpet som är vårt allt och alloskåp. Det är lite allt möjligt här inne. Lite från skateboardhjälmar till T-röd, cykelbang, vattenflaskor, skateboard tillbehör, verktyg. You name it. Här har du verkligen allt du inte vet vart det ska vara. Slägger in här. Så det är faktiskt ett bra skåp. Bra ha-skåp. Slipper allt ligga framme. Sätter vi bara tillbaka de här. Så. Här uppe har vi elsladdar, laddare till dator, mobil, kamera och så vidare och så vidare. Också två lampor som man kan plocka bort och hänga upp vart man vill. Och sen har vi då där jag sitter. Har vi soffan, vardagsrummet, kvalitetstidsrummet. Och dessutom min garderob här under då, som ser ut lite som ett bomberslag, men det är lite så jag brukar vilja ha det. Och sen kan du också komma in i det, att öppna den luckan.
Den här soffan är också då sängen. Så jag tänkte visa hur man gör när man bäddar ut den här sängen. Det är väldigt lätt. Och då tar du tag här. Drar den så. Kryper in. Och drar ut. Så nu har du en bäddad säng. Så det är väldigt smidigt. Den är lång. Så kan du vara här. Ligga här. Vara här. Skitsamma, det är... Man kan vara där. Julia har ju sin garderob här bak då. Och där är en av hennes delar. Här har du lite av hennes grejer. Lite sminkväskor och massa prylar. Det är lika lätt att bädda tillbaka den till en soffa som det är att göra en säng. Vi tar helt enkelt bara tag så. Så har du en soffa igen. Och nu är det så att Julias grejer är där bak. Så jag måste gå runt. Och så ses vi där bak istället. Sådär då. Här har vi Jullans revir. Då har vi då lite grejer här. Här har vi hennes skor. Shampoo. Böcker. Och sånt. Jag vet inte riktigt hur hon har organiserat här. Men så som jag kan... Om jag drar en slutsats så ser det ut som att hon har lite strumpor, Japanese garden oil och en bok. Sen har hon sin garderob här under. Man drar ut den, så åker skorna med på köpet. Det är skönt för då drar man bara ut den här och då kan man samtidigt stå och välja kläder och sen sätta på sig skorna så här. Så det är någonting som vi byggde. Så här har vi alla hennes kläder då. Ja. Här i. Jag cykelhåller och lite sånt längre bak. Skjuter in den. Så. Så lägger jag tillbaka det här, annars blir hon förbannad. Så. Sådär då. Då var vi klara med våran crib tour sightseeing extreme performance. Hoppas ni har tyckt att det här var intressant och att ni har haft kul när ni har kollat på det här. Och sen så nästa vecka åker jag och Julia ner till Christiania i Danmark och ska vara där i 3 dagar. Så vi kommer ta med kameran och filma hela den trippen ner dit och när vi är där då. Så den videon kommer förhoppningsvis ut nästa vecka. Så länge så hoppas jag att ni får ha en fortsatt trevlig vecka. Så hörs vi. Hej då!